En webb helt utan färger, det låter som en lite, liten tråkig plats att leva på. Som tur är så finns det då, såklart, sätt att sätta färg på saker och ting i webbens värld också. Vi ska snacka lite grann om de olika färgsystem som vi kan använda oss av för att få lite färgklick på webbsidan. De olika färgsystemen som vi har att välja på är de här. Vi kan ange ett namn på en färg, till exempel Light Coral eller Dark Blue eller någonting liknande. Så det finns vissa, vissa stycken som har, jag tror det är 148 stycken som har ett namn och de namnen kan vi använda oss av. Det är ett sätt. Nästa varianten nästa system som vi använder oss av är RGB systemet där vi ger tre stycken siffror för att berätta färgen. Ett liknande system som heter HSL kan vi använda oss av och vi kan använda oss av en kompis till RGB systemet där vi kan använda oss av en hexkod istället. Okej. Okay. Så det är de tre varianterna som vi har att välja på och varför inte börja med den ena? RGB står för Red, Green, Blue. Med komma separerade siffror mellan 0 som betyder inget och 255 som betyder max så kan vi då ange hur mycket av olika färger vi vill ha. Hur mycket rött, hur mycket grönt och hur mycket blått vill vi ha? Om vi till exempel vill ha en klar röd färg så skulle jag säga siffrorna 255,0,0. Det vill säga max av rött, inget av grönt och inget av blått. Om det är å andra sidan en helt blå färg jag vill ha så skulle jag sagt siffrorna RGB 0,0,255. Det vill säga inget rött, inget blått. Men, eller förlåt, inget rätt, inget grönt och max utav det blåa. Så funkar RGB-systemet. Så tre stycken siffror, 0 till 255. Kommer in på nästa. Man kan då visa HSL-färgsystemet på en del olika sätt. Här har vi ett sätt som vi kan visuellt representera HSL-färgsystemet med. HSL står för Hue, Saturation, Lightness. Vi har en cirkel framför oss här. Den första grejen i den här är H eller U eller Färg. Vi kan med H bestämma vilken färg vi är ute efter. Om vi tänker oss att det framför oss är en cirkel så betyder 0 grader rakt upp att vi har en röd färg. Och sedan så går vi liksom runt i cirkeln och kommer tillbaka till noll igen. 360 grader är rakt upp. Med det här vinkelmåttet till att börja med så bestämmer vi vilken färg som vi vill ha. 0 grader skulle bli en röd färg. 180 grader skulle bli en cyanfärg. Och 270 grader blir en lila färg. Så med den första siffran som då är ett antal grader mellan 0 och 360 bestämmer vi vilken färg vi är ute efter. Vi tar de andra bokstäverna. Saturation är hur mycket vill vi ha av färgen. Saturation måttet anger vi i procent mellan 0 och 100 och om vi till exempel vill ha en fullmättad eh, röd färg så skulle vi ha sagt U är 0 grader, Saturation är 100 procent och Lightness, för att ta den sista bokstaven, Lightness är hur ljus vill vi ha färgen. Återigen så är Lightness ett mått med, som man anger mellan 0 och 100 procent mått. Så HSL-färgsystemet har blivit en liten personlig favorit och en av anledningarna till detta är att vi med HSL-färgsystemet kan berätta en Hue som blir min grundfärg. Sedan kan jag med hjälp av Saturation och Lightness laborera runt de här för att få färgen som jag vill ha fast olika versioner av just den här färgen. Jag kan ändra saturation för att få olika mättnadsgrader i färgen. Jag kan olika, ändra olika lightness för att ge olika ljushet i färgen. Så HSL-färgsystemet är en liten personlig favorit i alla fall. Man kan använda vilket färgsystem man önskar naturligtvis. De är precis likadana. I alla fall ser de likadana ut när man tittar på färgen de genererar. Okej okej. Hoppa till den sista varianten, HEX-systemet. Eh, Hex fungerar precis som RGB, fast istället för att använda decimala siffror mellan 0 och 255 så anger vi det i det HEX-systemet en hexadecimal siffra där vi räknar mellan 0 upp till FF. Så ff kan vi då översätta till 255 i den, i den decimala världen och 0 översätter vi till 0 öppna i den decimala världen. Vi har på samma sätt rött, grönt och blått uppdelat på den här och då anger vi mängden mellan 0 och ff hur mycket vi vill ha med av den. Vidare så kan vi på de här färgsystemen inte bara ange färgen. Vi kan dessutom ange vilken grad av genomskinlighet vi vill att färgen ska ha. Genomskinligheten, återigen, anger vi i ett mått mellan 0 och 1. Där 0 betyder ingen genomskinlighet överhuvudtaget och 1 betyder full genomskinlighet. Om vi vill ha någonting som är semitransparent blir det, hör, hör och häpna, omkring 50 som vi vill ha. Så där är de olika färgsystemen som vi har att välja på. Jag tänkte vi kan väl ta och kika på lite exempel på hur vi kan använda de här olika färgsystemen också. Så vi hoppar in i kod helt enkelt. Låt oss säga att jag vill göra en... Vi, har, vi gör någonting som vi har något att greja med här. Jag gör en main med en H1. Detta är min rubrik. Så där och i den här så vill jag ha en box. Kan vi väl kalla den. Jag vill ha en box helt enkelt. Jag vill ha en till. Vi kan kalla Vi gör två stycken boxar. Kopierar den där. Gör en box som vi kallar för... Vi kallar den där för back. Och så gör vi en ny box så kallar den där boxen för front. Skriver text på den också. Back på den ena och front på den andra. Sparar och vi kan väl titta i webbläsaren vad vi har skapat än så länge. Inte speciellt jättemycket görskoj. På de här boxarna som vi har så har jag lagt två klasser. Klassen box ligger på båda två, det vill säga allting som jag skriver i box kommer att då gälla för båda två. Och jag har skrivit att den ena heter back och den andra heter front. Vi studsar in i stilmallen. Jag ser att jag länkar in stilmallen så det är bara att sätta igång helt enkelt. Okej, okay, mina boxar. Jag säger att jag vill att boxarna ska ha en bredd på 400 pixlar. Och en höjd också på 400 pixlar. Bara för att vi ska ha någonting att leka med. Så, kan vi titta hur det ser ut? Sen där har vi mina två stycken boxar. De har inga färger än så länge. Det kan vi möjligen råda bot på. Om jag till exempel på Backboxen säger att jag vill ha en background color och så använder jag namn till att börja med Cornflower Blue. Titta på det där. Jajamensan. här har vi då fått ett, en box. Jag ser att den är 400 bred och hög och den har då en färg på sig helt enkelt. Jag har angett färgen med hjälp av den första sättet som jag hade att välja på, det vill säga att namn på färgen. Ska vi ta och göra lite mer. på Vår frontlåda, där skulle vi kunna göra lite saker. Om jag säger background color. Vi har ju sett den här listan förut där jag får upp en lista på olika namn. Man kan då scrolla i den här listan för att få upp olika namn, olika namngivna färger helt enkelt. Om jag väljer någon av de här färgerna så används den färgen. Vi du att Code är dessutom trevlig och hjälper till med en liten färgplipp för där jag kan se vilken färg jag har. Jag har gett namnet Deep Pink på den här färgen men när jag hovrar över den så kan jag se att något annat händer här. Jag ser en förhandsgranskning av färgen längst upp i bilden. Det står dessutom RGB och det finns några siffror här. Jag kan klicka på den här. Och ni såg vad som hände i min css kod Istället för att det stod Hot Pink så byttes det ut mot FF1493 som då är hexkoden för den här färgen. Jag trycker igen. 328 100 54 här har vi HSL koden för den här färgen. Så jag kan trycka på den baren här uppe för att få olika färgsystem helt enkelt. Okej, okay. HSL har vi där. Jag kan dessutom trycka och dra någonstans nere i den här för att ändra färg. Jag kan gå till den gula registret eller det gröna registret. Jag kan dra runt med färgväljaren och välja precis den färg som jag vill ha helt enkelt. Så den här färgväljaren fungerar jätte, jättebra. Jag får dessutom en bild på vilken den tidigare färgen var och vilken den nuvarande färgen är som jag är ute efter. Jag kan om jag vill naturligtvis även skriva siffrorna. Låt oss säga att jag vill ha RGB och så anger vi de här tre siffrorna. Eh, till exempel eh, 211, 211, 211 som var alldeles precis. Då får jag upp en liten förhandsgranskning på vilken färg jag har och jag kan trycka på den här färgen. Ibland får man trycka och hålla inne eh, kontrollknappen. Eh, får nästan titta på vad det är jag gör för någonting. Man kan hålla inne eh, kontroll kan behövas för att komma till den här listan så att inte den försvinner. Det har blivit bättre på senare tid, men i alla fall. Så där, nu har vi en annan färg på den här lådan. Vi kan väl spara och titta hur det funkar. Så där har vi min backlåda och här har vi min frontlåda. Jag vill nu placera min frontlåda lite ovanpå backlådan. Det kan man göra. Skulle kunna ta en lite roligare färg på den där förresten när vi ändå håller på så mycket med färger. Eh, lite ljusare grön kanske. Så där, sparar och testar. Jajamensan, ljusare grön blir det. Jag vill flytta den här lådan och lägga den lite ovanpå. Det kan man göra. Det finns ett ord som heter position där jag kan positionera saker och ting. Låt oss säga att jag vill absolut positionera saker och ting. Observera, använd inte ordet absolut eller position för att layouta saker och ting med. Det gör att saker kommer att landa precis där du vill ha det tills du antingen minskar eller ökar skärmstorleken bara det lilla eller låter någon annan titta på sidan. Då kommer det att landa helt fel. Jag brukar säga att det finns nog egentligen bara två tillfällen där man vill använda ordet position. Och Det ena tillfället är att du vill alltid att på mitten av sidan längst bort till höger ska det stå en text med chatta med oss. Och Det andra tillfället är om du längst ner till vänster på sidan vill ha en länk till någonstans. Jag skulle nästan säga att det är de två enda tillfällena du vill använda det av position. så... Lär er och glöm direkt när jag har pratat klart med det. Jag använder position i det här exemplet bara för att dema hur vi kan flytta en låda lite ovanpå den andra. Och det jag vill komma fram till är helt enkelt Transparency. Det är svårt att visa Transparency om inte en grej ligger på en annan. Så nu har jag barsat nog på det där. När jag säger absolut så bestämmer jag hur många pixlar från toppen vill jag att det här ska vara och hur många pixlar ifrån vänsterkanten vill jag att det här ska befinna sig. Jag säger nu att eh, min frontlåda ska vara 200 pixlar ifrån toppen på sidan och 200 pixlar ifrån vänster på sidan. Reloadar. Och så där landade den precis där vi hade hoppats på framför. 200 pixlar därifrån, uppifrån och 200 pixlar därifrån, från vänsterkanten. Så, det jag vill göra nu är att jag vill använda mig av Transparency. RGB betyder ju, som vi vet, en färgkod. RGBA, sista siffran, är en Transparency. Om jag exempelvis säger Transparency 0,5. 0,5 betyder att den här färgen har samma färg men den har nu 0,5 i transparency. Vi reloadar sidan och ser att min gröna syns igenom min blåa. Jag kan ändra det här Transparency måttet 0,7 exempelvis 70 Transparency. Då blir den mer synlig och jag kan gå ner till kanske 20 Transparency på den nästan försvinner. RGBA är ett mått på det här. Jag kan använda RGBA på olika sätt. Jag kan klicka på den och få upp även hexkoden där den sista siffran är hur genomskinlig ska den vara. Jag kan trycka igen för att få upp HSL-koden för färgen med hur genomskinlig ska den vara och så vidare. Jag kan även ändra genomskinligheten genom att dra i spaken. Den första spaken betyder färgen och den andra spaken betyder hur mycket genomskinlighet vill jag ha på den här grejen. Så... På det där sättet, så till exempel, nu har vi gått igenom lite grann om hur de olika färgsystemen som vi kan använda på webben funkar och lite vad vi kan göra med dem. Och glöm inte av det där med transparency. Det kan vara ett jättebra sätt att poppa till sidan på det sättet du vill ha det. Men använd inte för mycket. Använd det speciellt inte på text för texter vill du ska vara så bra synlighet som möjligt på grund av att webben är till för alla. Så jag heter Christian och jag tycker vi nöjer oss med färgsystemen där. Hej då!